Hallå! Tjoliho allihopa! Idag ska vi skriva en ny grej här som vi ska göra innan jag glömmer bort den. Nu, vi ska styra tiden. Och vad vi ska göra där och med det, det får vi se snart. Jag vet exakt vad det är, men ni ska få se. Hej allihopa! Det här är UFOCraft 4. Och det här är mitt eget modpack. Jag har inte gjort någon av moddarna, men jag har plockat ihop dem själv. Och det är under utveckling fortfarande. Ni ser på ryggen här. Jag har ju ganska fula vingar. De fick jag i förra avsnittet. I slutet där precis. Innan liksom de här knapparna som kommer. Innan sluttexten om man säger så. Då öppnade jag min Illuminati pet. Och fick faktiskt en angel ring. Vilket var fett. För att jag hade tänkt att göra en sån här ändå. Så slapp jag göra den. Det är liksom en omständig process för att göra det. Undrar om jag kan öppna den här igen. För att se vad vi får. Jag fick en... aluminium scaffolding. Det blir nog bra, vi slänger den där så länge. Så, det jag hade tänkt att göra idag förutom att styra tiden, det är faktiskt att göra nya vingar till min angel ring. Och om du trycker på U på den, så ser vi då att vi kan få en tom. Då får jag inga vingar alls. Vi kan få angel ring som jag inte har nu. Nej, det är ängelsvingar. Vi kan få fjärilsvingarna, djävulsvingar, guldringar eller riktiga fladdermusvingar. Men jag vet inte vad jag ska ha. Det är coolt med guld. Så om vi testar det i och för sig. Har vi något guld här? Vi har till och med guldnuggets där, ja. Så om vi gör så här att vi lägger ihop de här två. Så får vi då en ny typ av ring. Och då ser det ut så här. Vilket inte i sig är så jättecoolt egentligen. Men... jo, men det är coolt. Det är coolt. Hur ser det ut i skuggan då? Jag måste ju se mig själv när jag flyger runt så här. Alltså den är till för att flyga förresten, det sa jag aldrig. En angel ring gör att man kan flyga. Det jag flyger med är hjälp av den lilla farmen som jag har här bakom. Här har jag min watermill farm som genererar 106 GP. Och den här är chunkloadad så att den är alltid laddad. Jo, vi ska ta en titt på de här också. Jag tror inte det har hänt någonting för att jag stängde av strax efter jag gjorde dem. Men vi kan titta i alla fall. Är det något som har fastnat? Hallå! Du har inte lagt in något i den. Den här håller på i alla fall. Jag trodde det skulle... för det, de här öppnar... såna här patient bags. Och... jag trodde att... där är den. Jag trodde det skulle ligga så här... nether stars här snart. Nu får jag Illuminati pet igen. Jag litar på att de här funkar. Den här ser ut att ha fastnat. Jag tänkte ifall ha fastnat i röret. Men vi får titta på det sen, skitsamma. Jag orkar inte det där krånglet nu i alla fall. Så, vi tar Illuminati pet. Och sen fick jag en golden hope. Och sen ska vi då försöka styra tiden här på något vis. Jag ska göra en watch of flowing time. Det står där, become the master of time, right click to change mode, time control off. Jag tror att den här kommer att ge mig mer ticks. Tick speed om jag... hej skelettet, vad gör du? Tänk om du skulle stått en creeper där istället. Det här var inte bra, jag måste nog lysa upp lite mer tror jag. Så. Minecraft styrs ju av ticks. Så vid varje... vad säger man? Jag vet inte, varje sekund så händer ett visst antal ticks och så vidare. Så om jag kan dra upp tickspeeden, då kan jag få den här att gå snabbare. Vad har hänt här? Jaha, du håller på... du gör ett stort fysiskt hål verkligen. Det här är en quarry, den här gräver. Och jag trodde inte den skulle göra ett stort fysiskt hål. Det här gör ju att... ja, vattnet kan ju för sig flöda, men det kanske kommer lagga lite när man kommer hit sen. Och vattnet flödar ner, fast inte så mycket vatten i och för sig. Jag ser vad jag fått, det är massa jord hittills i alla fall. Jag såg ett block som flög bort, det såg ganska coolt. Där! Det såg coolt ut. Jag har inte sett den här underifrån. Jag har bara sett att de liksom, om man inte hade en kista där på så ploppar blocken upp så där. Men vi gittar hem igen. Och så försöker vi göra en sån här Watch of Flowing Time. För att det jag behöver är Dark Matter. Och det har jag faktiskt här. Vi ska ha 4 stycken Dark Matter. De här är dyra. De kostar 139 EMC. Och jag har ju i och för sig 2,5 miljoner EMC redan. Så att det är ingen fara. Vi behöver även Glowstone. Och det har jag här. 2 stycken var det va? Och vi behöver en klocka.
Och vi behöver obsidian. Tror 4 obsidian. Så om vi då bara gör den här Watch of Flowing Time. Yeah boy. Nu ska vi se hur den funkar. Går den här på el eller... Oh, vi kan EMC den. Hahaha! Nice! För då kan jag ladda upp den här då. Nej, det går inte att ladda upp. Vad går den på? Gives... on pedestal. Gives 18 bonus ticks to nearby blocks. Every tick. Each tick nearby mobs move 0,1 times the speed. Nej, det vill jag inte göra. Kan jag trycka på I på den här förresten? Nej. Om man trycker på I på föremål så letar den på wiki, på wikisidor, om den hittar någonting. Men just nu fanns det ingen sida om den där att titta på. Jag ska ta och titta på Google, får vi se vad den gör för någonting. Oh, jag har klarat ut det. Den ändrar verkligen tickspeeden i hela världen, verkar som. Undrar hur den här funkar i multiplayer. Det verkar ju sick bananas. Här är månen i alla fall. Nu har jag satt den här på off och det är väldigt, väldigt liten text, men uppe i högra hörnet över... den här kartan så kan ni se en klocka. Den står på 11.53 just nu. Den står på natt. Så högklickar man den här, då åker den jättesnabbt. Nu är det 12.06. Ni ser då att månen åker jättesnabbt uppåt. Trycker jag på off så går det långsamt. Men jag kan även dra bak tiden. Ser ni? Då åker månen tillbaka igen. Men jag vill ha på fast forward. Och jag vill se hur det ser ut då borta hos den där. Vi ska ta och sova först. Så vi fast forward med sovet. Och sen teleporterar vi bort till Quarryn. Kika läget, hur det går här. Om den håller på jättemycket snabbare. Jag kanske borde ha flera quarries. Alltså, nej, man kan inte ha det i samma sjunk. För då exploderar den, stod det. Så vi ser, vart är solen nu? Den måste vara där någonstans. Alltså bakom molnen. Men tiden går snabbare vad jag ser på klockan där i alla fall. Men den här quarryn är så jäkla långsam och det finns ingen uppgradering heller som att det går snabbare. Jag har efficiency, men det enda den gör att den drar mindre ström. Ni ser här, den drar 0,95, 0,90, 0,74. Så Watch of Flowing Time är coolt. Men jag hade förväntat mig lite snabbare. Finns det någon mer tidsgrej? Vadå Black Hole Pet? Vad gör den? Slow time attract items. Nej, det vill inte ha. Det finns väl inga... Nej, multimeter. Det finns liksom ingen så här tidsgrej. Så jag hade en mod. Jag kommer inte ihåg vilken det var. Men det var ju något modpack jag körde. Då, eller två modpacks jag körde förresten. Då hade jag... en liten klocka där också som jag kunde liksom ha i inventoriet och spara den tid. Och sen kunde jag högerklicka på föremål för att snabba upp tickspeeden i just det blocket som jag klickade på. Så, det är något sånt jag skulle vilja haft istället. Vi kan ju fast forwarda och bara ha den tiden så går tiden snabbare ändå. Så jag ska bara klura ut här vad vi ska göra. Vi kan ta bort den där för att den har vi redan gjort nu då. Vi ska göra Bag Opener Deluxe, har vi gjort. Vi ska hitta The End och inreda övervåningen. Det känns som att hitta The End är någonting som jag skulle kunna vilja göra nu. Då jag kan flyga, för att draken är ju, den är ju inte svår i sig. Men den tar ju lite längre tid att döda om man är på marken. Men nu när jag kan flyga, då kan jag faktiskt bara flyga upp och slå draken på käften med mitt svärd. Så det skulle jag nästan vilja göra. Vi ska leta reda på The End och vi kör. Finns det något smidigt sätt annars än Ender Eyes, man tror? Nu kan inte jag få Ender Eyes där, utan jag måste göra Ender Eyes. Jag har ju 8 där. Har jag några pärlor här? Jag har 11 pärlor. Stoppar in dem där. Vi tar och gör en typ... Ja, men det här blir bra. Och så Blaze. Jag har ju Blaze här redan färdig. Sån här. För den kan man inte EMC nämligen. Jag kan bara EMC de här stockarna. De här 40 stycken. Det duger. Och vilka koordinater är jag på? Jag är ju faktiskt på ganska nära 0-0. Vilket betyder att portalen kan vara ganska nära. Så vi bara flyger bort här. Man kan plocka upp dem där också. Eftersom de har, efter att de har flygit upp. Va, blir det natt redan nu? Och jäklar vad snabbt tiden går! Satfläsk! Men det är skitbra, för då kan jag, medan jag flyger runt här och letar efter portalen, då kan jag faktiskt
ha Quarryn som kör fort som fan. Och så kommer jag få massa block när jag kommer tillbaka. Det är svinbra. Jag tycker bara åka åt det här hållet, för det verkar vara rakt fram hitåt. Nej, nu. Jo, nu. Vi får se. Ja, fortfarande rakt fram. Den är nog ganska långt bort. Den här portalen brukar vara ganska nära spån, men den kan också vara så här typ... Jag vet inte, 5000 block bort. Ja. Nu börjar jag lagga lite. Ja, det är för att jag laddade upp ny mark här. Nej, men jag gör så här. Jag flyger runt lite här och letar efter portalen. Tror jag har den här. För om man åker runt här i cirklar så åker alla ner mot den här. Ursäkta mig, jag lyser sönder hela micken. Nu flyger vi ner här då. Så den ska vara här. Plockar upp dem här, för de behöver vi sätta in i portalen då. Så om vi bara gräver ner oss här. Nu ska vi inte gräva när man står på blocken, för då kan man ramla ner rätt i lavan, och det vill vi inte. Så här någonstans, det blir bra. Ska gräva, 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 gräva. Gräva, gräva, vad är det här? Marble, typ. Den borde vara ganska långt ner i och för sig. Här hittar vi någon liten grotta i alla fall. Men det är ju jättefel. Okej, så här var hålet. Här är det dags att leta efter den där skiten. Är det här inne kanske? Oh, precis, den är jättetrasig. I spy! Nice. Hej du! Vad finns det här då? En bröd. Tack så mycket, det var ju jättesnä... Du är så dum, spindeln! Så dum! Dum i puvet där, du spränger upp skiten. Så nu ska vi bara leta reda på själva rummet. Här, nej, det var inte den. Men det var en fortress här i alla fall. Så någonstans här ska den finnas. Det är alltid svårt att hitta de här. Man springer alltid runt i cirkel. Nej. Nej, här var det jättefel. Det kändes som att det skulle vara där. Eftersom den pekar rätt ner där. Det här är jättetrasigt. Vänta, vad är det här? Strange glowing. The lucky ores. Det var en mod som jag lade in för jättelänge sedan. Men jag aldrig hittade de här. What? Okej. Vänta, varför? Vi fick djur och en bok. Curse of Vanishing. Otroligt bra. Otroligt bra grejer. Skiter vi den. Så jävla dåligt. Det är flytande redstone. Och det är diamant också. Ja, men det har jag oändligt av hemma, så det är lugnt. Men vi kan inte ha någon tur att hitta. Aj då! Och hitta den där. Jag har stängt av klockan för övrigt. Så tiden går normalt, tror jag. Ja, det gör den. Men det här var ju jättedumt. Vars är min portal? Oh my god, jag hittade den. Jag hittade, men sluta! Nej, inte du också. Nej, fy! Fy dig, fy dig. Så, nu ska vi se hur många vi behöver. Vi behöver fylla i typ alla nästan. Så, nu har vi öppnat den. Jag tänkte säga att jag sparar den här platsen. Waypoints, new... The end. För då kan jag hitta hit sen. Det är bara en... Men jag vill inte att ni är här. Jag vill att ni typ går och dör eller någonting. Nu ska vi gå och döda draken. Aj! Sluta då. Rädda mig någon då. Vill inte ha er här då. Sluta då. Så. Vi bara hoppar. Vi tar bort den här förresten. Det är den som spånar. Jag trodde det var i stenarna och så. Ja, hur som helst. Nu jäklar. Vi ska äta upp lite skit här. Och så ska vi in och mörda The Drake. Spawner shards. Jag kan behålla dem. Ifall det är något coolt. Nu gittar vi in. Nu kör vi. Äta en till. Nervös. Jag behöver inte vara nervös. Jag kan flyga. Vad är det här? Det är ju inget farligt alls. Så, okej, okay, let's go! Ska vi först och främst skjuta dem här? Det borde jag kunna göra med min boomerang, säger jag. Men, vad långsam det. Så. Jättelångsam. De här gör ju så att draken får liv. Så därför måste de bort. Vilken härlig atmosfär det var här, må jag säga. Hejsan, lilla draken!
Det var en härlig lila atmosfär här i det end. Här ska vi ta bort allt det här också. Aja! Och så. Det var bara två burar, det var ju skönt. Så det var fler. Aj, då är dumme draket, då är jävlar. Måste äta. Oj. De där vill man kanske i och för sig ha med sig. Om man vill ha med sig som Dragon's Breath, va? Kan jag göra botten? Nej, har jag gjort glas här? Det har jag. Crafting table. Vi får göra så här då helt enkelt. Jag får jag får crafta glasflaskor. Så där. Aj då. Och så får du spotta sån här nere på mig. Och så ska jag ta upp det glasflaskor. Nu är de här jättesura på mig, endermensen. Nej, de är så. Åh, de är skitäckliga. Kolla, de är skitäckliga ju. Den där modden är fan cool som gör om animationerna på mobsen. Creepers, de går liksom och vickar på huvudet och så. Här ska vi se. Där ja. Då tar man flaskan här och så samlar vi upp en massa här. Gick det inte fler? Eller har jag 6 stycken bara? You need a mint. Jag vill ha fler. Eller kan man... Nej, man kan inte EMC dem där. Då får du skjuta ner lite mer, draken. Alltså, Ender Lilies är ju coolt. Fast jag har ju oändligt med Ender Pearls, så det är skitsamma. Däremot skulle jag vilja ta med mig Enderblock med hem. Sån där Endstone. Som man kan sätta... Fick jag med det? Bra. EMC 1. Gud vad bra. Kan jag ta ut hur mycket som helst. Jag vill att du ska spotta ner igen på marken. Där ja. Fast inte... Nej. Det där var inte bra spot. Den där hamnar utanför. Jag får nog hålla mig här nere. Precis ovanför de här händerna som är så fula. Oh Jesus. Måste ta kort på dem här så jäkla fula. Ah! Nu skjuter de. Äckel. Äckel Enderman. Lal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 
20, det duger. Det blir bra. Okej, okay, let's go. Spränga upp resten och döda draken. Det är bara 3 kvar. Skärs blå. Skärs blå. Skärs. Skärs blå. Så, nu jäklar. Vart är du, drakursling? Hör du? Kom då. Ska flyga efter dig och mörda dig. Så jäkla enkelt att man kan flyga! Fast det var inte så enkelt som jag trodde. Man kanske borde haft en liten pilbåge ändå. Det här var ju inte kul. För den slår ju mig när jag är nära. Men ändå jag borde, om du går ner där precis, slå med dig så här. Vilken pow! Alltså de ser så roliga ut de här nere. Jag tycker om dem som fan. Nu är det nog bara 4 stycken som är kvar att slå. Det är den tekniken jag får ha, tror jag. Jag får vara här i mitten och slå den jäkeln. Så hög volym. Snälla Mojang, kan ni fixa det här? Det är mycket högre volym på den här än allt annat i hela spelet. Ni fixade ju rälsljuden, så då borde ni kunna fixa draken också. Kom igen, lilla drake, flyg till mitten då. Ja då, ja snälla fula drake. Ja, du är så ful. Ja, det är du, ja. Kom igen då. Kom igen, det är mitten. Jag vet att du vill. Kolla vad cool min skugga där nere. Nu jäklar. Åh, oh, så nära! Man bara flyger här och bara wah! Slår den på magen. Och så bara wah! Wah! Jag har ganska bra armor, så det är ganska lugnt här, tror jag. Och den kan inte slänga ut mig heller. Wazza, wazza! Wah! Fula drag. Åh, oh, det är bara några slag kvar. Ska du ner i mitten nu? Yes. Nej, hej då. Ha det bra. Kom ner i mitten då. Där ska du vara. Jag kan bara sutta den här och bara döda. Nu då, nu dödar du en.
Så! Tog ett bilder. Nice! De här skulle jag vilja samla upp, men jag har fullt med Enderman efter mig. Ooh. Nice. Okej! Okay. Drakägget skulle jag vilja ha med mig hem. Och då vet jag att då kan man slå på den. Och då läggs det den där, ja. Det vi ska göra är att vi ska göra så här. Sätta en fackla här under. Och då ramlar den ner och blir ett föremål. The next generation. Tjoho! Sådär, då borde jag hamna hemma. Där, ja. Och jag har ett drakägg på mig. Vilket är coolt. Och lite lootbags också. Det betyder att jag kan faktiskt öppna lite lootbags. Fast det skiter jag i. Ah, ja. Då har jag gjort så att jag dödar draken. Det är coolt. Jag har en The End-portal där borta. 1800 block bort. Vi skulle kunna göra en teleporter så det blir enklare att slippa flyga fram och tillbaka. Det vore ju någonting. Men då kryssar vi av den då. Hitta The End. Det är lutt. Sådär. Då har vi inreda övervåningen kvar. Och sen måste jag hitta på nya saker att göra. Vi kan ta och sova och kika in quarry nu när vi ändå haft lite tid på oss. Det tog väl 2-3 dagar och flyga dit, tror jag. Till portalen. Så vi borde ha lite roliga grejer. Nej, det hade vi inte alls det. Och då har inte kommit långt ner heller. De har bara grävt hit. Den här ska man nog sätta längre ner, kan jag tänka mig då. Det är kanske där man ska göra överhuvudtaget. Att man sätter den här typ på våning 30 och neråt. Då får man nog cool shit. Jag skulle däremot vilja hitta typ en ravin eller någonting nu. Och leta efter fler såna här lucky blocks chauffräser som fanns nere, lucky ores. Men det kanske vi får ta i nästa avsnitt, tror jag, för det blir ett helt annat ämne. Det blir för mycket ämnen i en och samma video. Vi gör så. Här har vi ju en ravin. Jag bara titta lite här, kort här om det finns några lucky ores. Nu är jag nere på 30. Där har vi. Oh my god, strange glowing ore. Okej, okay, vi tar dem. Åh nej då. What's up with my pickaxe? Okej. Okay. Jag vet inte. Vad är upp med den? Jag vet inte. Jasså? Det kommer bara massa mobs. En ocelot! I och för sig, en ocelot vill jag ta med mig hem. Pop! Kan få mig en liten katt. Ocelot is too busy attacking someone. Jag har den där. Så. Det fick en ocelot med mig här, vad trevligt. Vi tar och hugger den där också. Zombien alltså, nej, vi ska hugga den här. Åh nej, ett träd. Okej. Okay. Jag tyckte det var roligt med de här, jag har inte hittat dem förut. Så det var riktigt coolt att se dem. Jag vet att det finns typ två olika typer, tror jag i alla fall. Jag vet att det finns två olika typer, tror jag i alla fall. Jag är så bra på svenska. Ja, hur som helst, tack för att ni kikat på det här. Det var trevligt att ni kom och kolla. Nu ska jag ta och försöka hitta hem till min lilla portal här någonstans. Och sen ses vi i nästa video. Här var det. Kolla vad coolt det ser ut. Min lilla byggnad här, skitfränt. Ha det bra allihopa, hej då!